Vi kommer att ha sex talare idag från olika partier och organisationer och grejer. Vi har bjudit hit både gräsrötter och politiker för att få en så bred bild som möjligt över vad ACTA är. Jag ska gå rakt på sak och presentera våra första talare idag. Anna Thornberg, partiledare för Piratpartiet. Jag heter alltså Anna Thornberg och jag är partiledare för Piratpartiet. Och jag är så jäkla glad att se så många människor här idag. Det är jättekallt och ni är riktiga hjältar som har tagit på er långkalsongerna och har kommit hit i alla fall för att visa att ni har fått nog. I EU-parlamentet. Och ända sedan dess så har vårt folk i Bryssel hört av sig till mig nästan varje dag med små rapporter om hur det går till med i EU. Och det är inte alltid jätteroliga saker man får veta. Det var ju naturligtvis ingen överraskning för oss att det finns, vad ska jag säga, en viss brist på transparens och demokrati inom EU. Det visste vi om, men vi visste faktiskt inte riktigt exakt hur dåligt det var ställt. Och ACTA-avtalet, handelsavtalet ACTA, är det bästa exemplet på hur EU fungerar när det är som sämst. ACTA har förhandlats fram i stängda rum, bakom dörrar där våra folkvalda parlamentariker inte har fått komma in och delta i samtalen. De som däremot har fått delta i samtalen, det är representanter för Hollywood, för filmindustrin, för musikindustrin. Beslut ska fattas av våra folkvalda politiker. Så vad ska vi då göra åt det här? Är det verkligen så hemskt att vi inte kan göra någonting? Är EU så stort och hemskt att vi kan stå här och frysa och ingenting händer? Det tror inte jag. Tror ni det? Bättre tillsammans. Vi ska förbättra processerna. Vi ska se till att de här besluten, de här avtal och förslag ska fattas med transparens och öppenhet av våra folkvalda politiker. Världen har öppen, men vi kan förbättra den tillsammans. Vi ska tränga ut lobbyisterna ur förhandlingsrummen. Bestämma över våra liv och begränsa våra rättigheter så att de ska tjäna mer pengar. Det är så många glada ansikten och så många anonyma ansikten att få veta ut av. Tror ni att vi kan ändra det här? Jag tror att vi som står här idag har en jättefin möjlighet att bli de hjältar som ungarna kommer att läsa om i historieböckerna i framtiden. Om vi bara tar chansen. Vill ni ta den chansen? Jag tycker att vi ska göra det tillsammans. Jag är jätteglad över att se er här. Bli de hjältarna tillsammans med mig. Jag heter Anna Thornberg och är partiledare för Piratpartiet. Tack för att ni kom!